Klockan 14.32 den 6 maj år 2010 började den amerikanska marknaden vända neråt kraftigt. Investerare trodde först att det kommit något tråkiga makronyheter eller kanske någon dålig rapport från något bolag. Men nedgången blev snabbt värre och värre och värre. Marknaden föll helt okontrollerat. Inom loppet av bara 15 minuter hade Dow Jones Industrial Average fallit med hela 10% och över $1 trillion i börsvärde hade raderats. All of a sudden here we started hearing screaming, buy, buy, buy. Vad var det som hade hänt på den amerikanska börsen? Heck is going on down here. Det var en flash crash på den amerikanska marknaden. Alla var i chock, alla var i panik, ingen visste vad som hände. Hade det startat ett krig? Hade något bolag gått under? Hade någon bank gått under? Ingen förstod vad som hände. Förutom just en man som förstod precis vad det var som hände. Som satt på andra sidan Atlanten och hade full kontroll. Ish. Kanske så gillar den här mannen det som faktiskt hände på den amerikanska börsen. Kanske tjänade han till och med mycket pengar när börsen backade. Navinder Sarao föddes 22 oktober 1978 i London, Storbritannien. Han växte upp i en väldigt enkel familj. Han hade en mamma, pappa. Och de hade väl relativt bra och varken rika eller fattiga. Föräldrarna knegade på och Navinder fick snabbt ett intresse för programmering och datorer. Om vi ska ta framåt i tiden i några år så har Navinder började studera på Brunel University i London. Där pluggar han programmering och datavetenskap. Navinder beskrivs som väldigt intelligent och han hade lätt för sig i skolan. Han hade också Aspergers syndrom och enligt han själv då så var det någonting som hjälpte honom att fokusera och han kunde sitta timtals med någonting som han tyckte var intressant och ha ett väldigt laserfokus på exakt det han gjorde. Efter att Navinder hade tagit sin examen från Brunel University så började han fundera på vad han skulle göra i livet. Han hade med sig en examen från programmering och datavetenskap och han satt och bläddrade i tidningen imorgon och så sprang han över en artikel. Och i den här artikeln så stod det "Wanted trader must work well under pressure". Och det här tyckte Navinder lät intressant. För under den senaste tiden så hade Navinder börjat intressera sig för börsen. Han kunde sitta timtals i sitt rum hemma hos föräldrarna och nörda ner sig på börsen och försöka slå marknaden. Så när Navinder såg den här artikeln så kände han att det här kan vara någonting för mig. I was made for this. Navinder sökte jobbet, han drog in mycket pengar till firman och väldigt snabbt så blev han lite av en legend. Men han var också speciell, beskriver arbetskamraterna. Han ville sitta helt själv, han ville ha ljudisolerade hörselkåpor, han ville inte veta av någon annan. Han pratade knappt med någon annan och han gillade att sitta och käka vid sitt skrivbord. Han var helt fokuserad och nedrängd till sitt jobb. Det enda han brydde sig om var att skapa avkastning på börsen. Så ganska snabbt på sitt jobb så dels levererade han jättebra resultat. Men han fick också lite mytomspunnen status. Där han var lite mystisk Navinder eftersom ingen visste någonting om honom egentligen. 2008 händer det mycket i världen och vi har bland annat en finanskris som pågår i USA. Här någonstans så väljer Navinder att lämna sin firma där han fått sin stjärnstatus. Och det han gör istället är att han har nu dragit ihop pengar och enligt källor så har han ungefär $2 miljoner vid det här tillfället. Så han väljer helt enkelt och tycker att han har tillräckligt mycket kött på benen så han ska handla i egen regim. Han ska sitta och handla hemma i föräldrarnas rum helt enkelt. Och något som Navinder märkte här under finanskrisen det var att de amerikanska bankerna och institutionerna fullständigt dumpade sina aktier. Och det här påverkade i sin tur säljtrycket i marknaden och någonstans där efter en 30% ner i SP 500 så kände Navinder, nej, nu får det vara dags att långa. Regeringen eller Federal Reserve eller båda två tillsammans kommer snart att steppa in och rädda upp ekonomin. Torsdag den 18 november 2008 så går Navinder all in med rejäl hävstång med sitt hela kapital, sina $2 miljoner. Han går all in och satsar helt enkelt på att SP 500 ska gå uppåt och att ett stödpaket snart ska kommuniceras ut. Positionen tog han som sagt på torsdagen och över helgen så annonserar George Bush ett gigantiskt stödpaket. Och det här stödpaketet får givetvis effekter på börsen. Och veckan som kommer därefter så har SP 500 stigit hela 19% och Navinder har legat all in med mycket hävstång i rätt riktning. Där snackar vi om timing hörni. Hans $2 miljoner växte till $15 miljoner. Och det var en sån trade, en once in a lifetime trade. Där förändrade hans liv totalt. Han gick från, om vi ska avrunda till svenska, så vi säger 20 miljoner till cirka 160 miljoner kronor. En fantastisk fin trade. Var Navinder nöjd här kan man tänka sig?
Kanske. Och sen när man tänker på en person som gjort då 160 miljoner på börsen, så kan man ju börja dra lite paralleller och tänka att den här killen lever nog i lyx och överflöd. Men inte Navinder. Det är det som är lite lustiga i den här historien. Han köpte mer eller mindre ingenting. Han gillade att gå till sitt lokala McDonalds som låg ungefär 1 kilometer bort från föräldrarnas hus. Och det var egentligen där han spenderade sina pengar. Ingen i hans närhet visste hur mycket pengar han faktiskt hade. För att vara helt ärlig så visste de nog inte ens att han hade pengar. Många trodde att Navinder bara satt på sitt rum och kanske spelade datorn eller programmerade lite för sig själv. För Navinder så var börsen bara ett stort spel och ett spel som Navinder hade bestämt sig att han skulle vinna på. Och det var här någonstans efter finanskrisen som Navinder började märka att det ändrades saker och ting på marknaden. Teknikutvecklingen gick fort och teknikutvecklingen på börsen gick nog ännu fortare. Helt plötsligt så hade alla banker och större institutioner high frequency trading algos. Helt enkelt algoritmer som handlar väldigt, väldigt fort och kan göra alltså upp till miljontals transaktioner per minut. Och de här algosarna åt upp Navinders vinster. Och det gillade inte Navinder. Som jag sa tidigare så ville Navinder vinna på börsen. Han såg det som ett stort spel. Och med mycket erfarenhet, dels från sin egen handel, men också från sin examen inom programmering och datavetenskap, så visste Navinder att han behövde bygga ett vapen som kunde brottas med de stora bankerna i USA. I lugn och ro så utvecklade Navinder ett eget handelssystem och vi kan väl kalla att han reverse engineered bankernas algoritmer. Han tittade på hur de handlade och han insåg att de här algoritmerna triggade igång varandra. När det kom in mycket köporder så kickade igång fler algos. De nappade på varandras order så att säga, så att det bildades ett köptryck eller ett säljtryck. Och det var någonting som Navinder insåg att man kunde utnyttja. Och det Navinder kom på, det var att de här algorna triggades igång av stora orders. Så det Navinder kunde göra, det var helt enkelt så kallad spoofing. Spoofing är när man ställer ut stora orders på antingen sälj eller på köpsidan för att skapa en fejkad efterfrågan. Precis innan de här orderna går till att bli fyllda så drar man bort dem eller flyttar ner dem i orderboken. På så vis kunde han kasta ut jättestora orders i marknaden för att trigga igång bankernas köpalgos till exempel. För att beskriva det han gjorde enkelt sett så kan vi säga att Navinder tog en lång position i SP500. Där var han inne. Det han gjorde sen var att kasta ut jättestora orders på köpsidan. Och det här triggade igång amerikanska bankernas algos till att fortsätta köpa. Och då åkte hans position upp i värde och till slut så sålde han ut i samma flöde. De stora orderna han hade tog han bort. Och på så vis tjänade Navinder väldigt mycket pengar. Navinders system funkade fantastiskt bra och det var flera dagar som han gjorde över $500,000 i profits. Och Navinder som bor kvar i föräldrarnas hus, ofta så var de här summorna som han vann varje dag på börsen och var 2 till 3 gånger så mycket värt som hans hus som han bodde i. Så vi kan ju summera det som att Navinder inte var det som spenderade pengar på lyx och överflöd. Men nu spolar vi fram bandet till den 6 maj 2010, dagen då flashcrashen skedde. Det är redan en stökig dag på börsen och VIX-index, a.k.a. skräckindex, har redan spikat uppåt rejält redan innan Navinder sätter sig vid skärmen för dagen. Navinder gnuggar sina händer och tänker att det här är en dag med mycket volla, här kommer jag göra mycket pengar. Så han slår sig ner vid datorn och han kickar igång sina system och låter dem handla. Navinders system började kasta ut stora säljorders i marknaden och på sin höjd så hade han orders utställt för $200 miljoner. Det här triggade igång bankernas algos till att fortsätta sälja och det dumpades friskt på marknaden. Klockan 13.40, exakt klockan 13.40, så är det någonting som händer. Navinder måste lämna skärmen. Kanske var det morsan som ropade: Navinder, nu är maten klar, kom ner och ät. Vi vet inte riktigt vad som hände, men Navinder lämnar skärmen och hans system är fortfarande igång. Och de fortsätter att ställa ut stora orders. Och det är här någonstans flashcrashen inleds. På de kommande 15 minuterna så faller Dow Jones Industrial Average med hela 10%. Navinder som kikar in senare på dagen och kollar hur systemet har utvecklats ser att han har gjort $980,000 intradag, vilket är en rätt trevlig lön för ett hederligt arbete. Men en sån här flashcrash går ju inte obemärkt förbi. Den var i alla medier som fanns på den tiden och de stora pamparna som förlorade mycket pengar tänkte inte låta det här gå förbi obestraffat. Det inleddes en stor undersökning för att ta reda på vem som handlar, vilka har gjort vad och vem är den skyldige. Men månaden tickar på och Navinder hör ingenting och uppriktigt sagt så vet jag inte om Navinder förstår att det var han som skapade flashcrashen. Han tror i alla fall inte att någon är honom på spåren.
Så Navinder, han fortsätter handla med sitt system som fungerar felfritt och han fortsätter att dra in väldigt mycket pengar varje dag. En dag så trillar ett mail på hans inkorg och där är Commodity Futures Trading Commission som skriver till Navinder för de har börjat se att hans ordrar påverkar marknaden och egentligen frågar: hörru, vad är det du gör här? Det här ser inte okej ut. Vi vill ha kontakt med dig. Navinder, kylig som han är, svarar kort och gott: kiss my ass. Och så skickar han iväg mejlet och svarar inte någonting mer på dem framöver. Så Navinder, han slapp undan lagens långa arm. Och han levde gött där och satt och tradade i föräldrarnas hus. Men som alltid i historierna så finns det alltid en liten snitch någonstans. Det var en privat trader som satt hemma och backtestade sina strategier i Chicago när han satt och fick väldigt märkliga resultat på dagen av flashcrashen. Så han började kolla noggrannare på vad var det som hände den dagen och vilka orders var det som ställdes ut. Och då märkte han ett mönster då av Navinders spoofing, att många ordrar ställdes ut, togs bort, ställdes ut, togs bort för att sätta igång algoritmerna. Det här meddelade han vidare till Commodity Futures Trading Commissions, de som Navinder tidigare hade bett kiss my ass, och lämnade in sin rapport på vad det var som hade hänt. Veckorna passerade och de hade nu gjort sin egna bedömning och ansåg att det fanns tillräckligt mycket för att kunna väcka åtal. Så de skickade den här rapporten vidare till The Department of Justice i USA. Och den 15 februari 2015, 5 år efter flashcrashen, så stämplar Department of Justice ut en arrest warrant, alltså en gripningsorder på Navinder. Navinder blir gripen här några veckor senare i föräldrarnas hus. Det kommer flera FBI-agenter, flera åklagare och flera poliser då, som ska störta det här kriminella geniet. Föräldrarna och Navinder ser väldigt chockade och förvirrade ut när polisen kommer på besök. Storyn börjar rulla ut i medier om den mystiska Navinder som har gjort miljontals kronor på börsen. Men till rättsväsendets förtret så tas storyn inte emot som de själva hade tänkt. Utan Navinder blir snarare en hjälte bland investerare, traders och bland privatpersoner. Det var en ensam varg som inte kom från någon speciell bakgrund. Han hade inga kontakter. Han hade ingen superfancy utbildning. Han satt hemma själv i föräldrarnas hus och tradade från sitt sovrum. Till det här så hade han sin Aspergers diagnos. Och på många sätt och vis så var han en figur som man gillade. Det var en ensam varg utan mycket kontakter som hade gjort det otroligt bra. Och på sin höjd så hade Navinder tjänat ihop över 550 miljoner svenska kronor. Totalt blev Navinder åtalad för 22 stycken åtalspunkter och riskerade att hamna i fängelse i 380 år. Borgen för Navinder sattes på $5 miljoner, vilket kändes kanske nästan lågt med tanke på hur mycket pengar Navinder hade. Men veckorna gick och ingen betalade borgen. Vad var det som hände här egentligen? Varför betalade inte Navinder borgen? Fanns det någon mer mystik bakom Navinder? Det här storyn tar en turn till lite mer tragiska för Navinder. Under sin karriär som trader så hade han varit duktig och stoppat iväg en del av sina vinster på lång sikt. Eller nästan alla sina vinster han har stoppat iväg på lång sikt. Och de här långsiktiga pengarna låg inte på något legit bankkonto där han hade köpt stora fina aktier. Utan Navinder hade under sin karriär blivit kontaktad av diverse olika folk då, som ville komma åt hans pengar och erbjöd ränta i utbyte mot det. Men vad som stod klart då när Navinder inte kunde betala borgen var att Navinder själv hade blivit skammad på mer eller mindre alla sina 550 miljoner som han hade tjänat ihop under sin karriär. Så snart började det svikta lite här, att Navinder såg som den stora boven, men kanske var Navinder i själva verket ett offer. Efter att rättsväsendet insåg det här då om Navinder så sänker man borgen och föräldrarna lyckas skrapa ihop pengar genom att sätta upp sitt hus till försäljning. De får ut sin älskade son från häktet. Väl ute så beslutar dock den brittiska domaren att Navinder ska utlämnas till USA för att stå inför rätta. Navinders åklagare skyndar sig över till Washington och försöker förhandla fram en deal som inte innebär att Navinder hamnar i 380 års fängelse. Efter att rättsväsendet tar en till titt på caset så börjar de också inse att Navinder kanske inte är så pass ond som vi har misstänkt. Det kanske inte var en person som ville välta det hela finansiella systemet och bara tjäna pengar själv och leva i lyx och överflöd. Det var kanske en ensam person och
Och vad man ser i studierna är ju också att han var nog väldigt naiv och som mer eller mindre gav bort sina pengar till alla som kontaktade honom. Så Navinder satt där kvar själv, inga pengar till sitt namn. Och åklagarna valde då faktiskt att sänka straffet från 380 års fängelse som man kunde riskera om man åkte dit för alla åtalspunkter till 1 år i husarrest. Som tur var för Navinder så vet ni också att det kom en pandemi, vilket betydde att Storbritannien vid den här perioden var i full lockdown. Och det var också det året som Navinder skulle spendera i husarrest. Så vi får ändå säga att det spelade ut rätt så bra för Navinders fördel. Något som hjälpte att få ett så pass sänkt straff var att Navinder var väldigt behjälplig med rättsväsendet och lärde dem mycket om hur man kan upptäcka kriminell aktivitet på börsen. Det här var historien om Navinder, även känd som mannen som kraschade marknaden. Det är en unik historia och nästan förvånad att det inte har kommit en film om just den här historien ännu. Kanske blir det en film framöver, det återstår att se. Om ni tyckte att det här var intressant, lämna en kommentar, gilla och följ kanalen. Tack för att ni tittade. Ciao!